Välkommen till den sista delen av vår resa i Marocko. Här började allt i Ait Ben Haddou med lägget 45 km trekking genom hetta, damm och stenöken. Därefter lägg 2, Bike Under the Moon, 115 km cykling rakt in mot bergen. Höjdmeter efter höjdmeter. 3 timmar sömn. Mitt i natten startar lägg 3, high trekking, 40 kilometer över det högsta passet, 3600 meter över havet. De möts av snö och is, stigen under skorna. Sedan lägg 4, 98 kilometer mountainbike. En omdragen bana där 7 timmar blev bärandes på cyklarna. Därefter mött av storm och hårt väder. Sen lägg 5, trekking Rogaine, ännu en natt genom bergen. Genom dalar, förbi forsar. Natt blir dag och dag blir natt. Och nu lägger de bakom sig lägg 6, 54 km mountainbike. Och framför väntar något nytt. Den första och enda paddlingen. Det här är sista kapitlet. Då fortsätter vår resa vid TA6. Här ger sig laget ut på paddlingen. Även på den här sträckan får de ta så många checkpoints de vill. Sträckan har nämligen kortats ner och fått en cut-off-tid på grund av vädret. Men möjligheten att äntligen få ge benen lite vila hade de sett fram emot. Ja, nu ska vi checka in. Okay? At the moment, 1, 2, 3 teams. But the cut-off is 4. Look, you see? Many of them come here now. Close time. Så man får välja om man vill paddla eller inte, men det är klart att vi ska paddla. Ja. Paddla så mycket vi kan. Absolut. Close time here, 10 o'clock. Ja. Close time in finish line, 2 p.m. Ja. Okej, vi gör det, vi tar in. Jag har ritat klart. Så efter att precis ha avslutat lägg 6, 54 km mountainbiking, har de nu totalt tagit sig 382 kilometer. Det motsvarar 4 dygn och 4 timmar i rörelse. Nu återstår 3 lägg. Och näst på tur är paddlingen, som de bara har några enstaka timmar på sig innan mörkret faller. Hur lång tid har ni på er för att, eller vad tror ni, ungefär en halvtimme, vad har ni beräknat här? Jag har inte sagt en tid, men vi ska växa så fort som möjligt. Okej. Vi kommer ut. Okay. Äta, byta om, sticka. Yes. Men då tänker ni fortfarande att ni är där ute 5 timmar ungefär, eller? Nej, Inte? det tror jag inte längre. Alla checkpoints var inte öppna. Jaha. Och så det blåste för mycket. Så då har ni bara tills ikväll klockan 10, eller var det som var ikväll klockan 10? När klockan 10 ikväll stängde de... Jaha. Man har fått lite börja tänka nu närmare, men det är ju lite, nu kroppen kalkylerar liksom man. Känner du? Nej, det går bra. Men det brukar vara så, nu har det gått 4 dygn. Och antingen så går det bra eller så får man lägga sig i vägkanten och sova lite. Jag hoppas att vi slipper, vi vill gärna komma med så fort som möjligt. Vi paddlar några timmar och så cyklar några timmar. Sen reparerar lite. Kommer ni sova innan ni drar ut, eller? Nej, då kör ni direkt cykling. Ja. Kommer ni sova någonting mer i natt, eller? Nej, jag tror Inte? Nej. det var många lag som Har det slagit dig, Lena?
Har du ramlat eller? Jag tycker har vi dem så gör vi det. Jag har skrapat upp lite där. Jag blev dragen av Joel. Och så skulle jag börja byta hand eller någonting, jag vet inte. Och så följde det med så. Jag ska hyra en båt, be någon local köra ut oss bara. Ja. Kan du kolla det? Ja. Nu ska de ut på den konstgjorda sjön och vi kan inte följa med dem. På andra race har vi följt laget med drönare, men ja, ni vet, den ligger ju hos tullen i Marrakesh. Men Björn övertalade en båtägare på sin spräckliga skidåkarfranska att hyra honom och båten på obestämd tid för en spottstyver. Det blir så fina bilder igen. Va? Alltså, vi har ju verkligen haft en liten romantisk tur kan jag säga. I'm blushing. I love it. Jag ska visa honom mitt skepparexamen, bevis och har det i väskan. Och Björn fick köra, medan riktiga kaptenen knaprade på våra crackers. De är duktiga på att paddla får man säga. Och jag fick en perfekt plattform att filma och fota ifrån. Medan jag redan satte mig på hotellet med redigering filmade Björn när laget kom tillbaka till TA efter paddlingen. Hej, hej. Hallå. Fick ni ihop några fler? Nej. Kontroller där ute? Ja. Okej. Vi hade bara så himla långt iväg så vi hade inte hunnit upp. Nej, jag fattar. Titta, vad hittar Oj, sant. Oj. Och tur för oss att vi bokade ett rum i god tid innan allt hann fullbokas. Här fick vi en ordentlig middag. Och Björn fick sig ett ordentligt glas vin kan man säga. Som jag hjälpte att dricka upp såklart. Och legendariskt vinglas. Det är ändå intressant att de har ju vin, men det verkar inte vara så att de är så vana. Inte alla restauranger, not all restaurants for sure. Jag vet, men att de har det och ändå inte vet hur man serverar det. Men nu väntade i alla fall några timmar sömn för oss. Vi la oss 10:00, men låg ändå en bra stund och vred på planen när vi skulle gå upp. Cyklingen var beräknad till 5 timmar, men alla sträckor hade hittills tagit längre tid. Nästa sträcka, lägg 8, var 39 kilometer mountainbiking. Och om allt stämde skulle de vara vid TA runt 1 på natten. Och dit var det 1 timme för oss. Där skulle de hissas ner från ett rep på en bro. Det ville vi verkligen inte missa, men mitt i natten skulle vi se något då. Efter bron återstod det 9 kilometer till mål. Och det ville vi ju absolut inte missa. Så vi ställde klockan till 01 och följde dem på träcken. Och som vi antog tog även denna sträcka längre tid, vilket gjorde att vi till slut lämnade hotellet vid 04:30. Genom, troligen, Marockos minsta dörr. Blandning mellan Lona och Lia. Det var tur vi gick upp i tid då.
Vi hann. Alltså jag tror det kan fortfarande vara en timme, det kan vara 20 minuter. Men nu var det ju, de hängde upp sig på någon väg där och har varit där i över en timme. Vilket är jättekonstigt, jag fattar inte. Jag har ingen aning vad de har gjort där. Men vi får väl höra med dem när de kommer. Ja. Men alltså att göra det här i dagsljus, det var väl en jättebra idé tycker jag. Morning has broken in by the bridge. You have to be careful where you step around the... People have a lot of releases going on over here. And then we have canyon they're gonna walk through. It'll take a few hours, maybe 5. They calculated 3. I think 5 is most likely what it's gonna be. Så kan man sovit liksom? Nej, det tror jag inte, de rör sig nu i alla fall. Men det har varit en väldigt lång paus. Alltså jag fattar inte riktigt varför det ska ta så lång tid. De skulle varit här, klockan nu är klockan 7. De skulle varit här klockan 1 på natten. Hur många timmar extra är det? Fan, det är ganska många 6 timmar extra. Det är lite konstigt nästan. Det är som att någonting måste ju ha varit lite skevt i natt. Det enda som jag känner nu är jag börjar bli lite orolig för att de hinner in i mål. Liksom. Ja, precis. För det cut-off-tid är klockan 2. Ja. Hej! Till slut kom de ju. De hade både tagit fel väg och sovit en timme. Tiden hade runnit iväg. Lena var inte riktigt pigg, även om hon hade svårt att erkänna det. Hon är en riktig kämpe. Men kroppen sa ifrån. Hon beskrev bland annat att det kändes tungt att andas. Jag får anstränga mig i backarna. Och jag tror för Jonas sa att om du känner liksom om någonting sitter åt här och sen när du andas så kan du inte liksom få full kapacitet naturligt utan det måste och då känner jag den tyngden lite grann när jag har ryggsäcken på mig. Ja, just det. När jag tar av ryggsäcken då kan bröstkorgen andas fritt liksom, och då kan jag ta backarna liksom. Ja, okej. Men du känner att du klarar det? Tror du att du klarar det? Ja. Det jag sista fram emot. Ja, precis. Men safety first liksom. Såklart. Men det är det ju alltid. Glad. Joel berättade hon där. Det var liksom, hon har ju somnat när hon cyklade. Och de var ju beredda att släppa henne här. Ställa av henne här. Ja, och ramla och cykla, somna och cykla och orka ingenting. Ja, det låter kanske dramatiskt att somna på cykeln flera gånger. Det är väl lite dramatiskt. Men efter 5 dygn ute är det egentligen bara mänskligt. Ja, och samtidigt är det farligt. Lena är verkligen en kämpe. Nu återstår 9 kilometer till fots. Hon vill inte träffa någon läkare. Hon vill bara fortsätta. Och frågan är, orkar hon även den här sista sträckan? På morgonen kom en liten pojke ridande på en åsna. Den här bron verkade vara hans plats, hans station, där han brukade sälja torkade örter. Att just idag det skulle vara en TA här, fylld av människor, var nog inget han hade räknat med. Att se det här beteendet mot djuren, det var inte lätt. Nej. Is it yours? Om du kollar på instruktören så har han en stor kraftig en. Det her, den hedder model G-streng. Den vejer, er det G-streng? Den vejer ikke mange gram. Nej. Den er ikke specielt behagelig at rappellere med, men den er godkendt. Sikkerheden er i orden. Vad jag kände med den lilla hunden och unnade honom just det här. Kyllä hunden då är med mjölkkulor. Ah, satan! Jana, du får opleve noget meget voldsomt på kamera lige nu.
Ture visste ju att i den där sista lådan vid sista TA, då hade han packat ner sina M&M's och sett så fram emot det på förra lägg. That's it. Yeah, you take the control. You gotta feel it in your soul. You gotta believe it, you gotta know. You gotta wake up and dream and go get it. A visionary knows no limit. Do it big so your name be remembered. Play your cards like the hand of a winner. Eat your breakfast but make room for free. Thank you, enjoy the canyon! Thank you. Jag går in fast, det blir så här. Var det kul? Jätteroligt. Ja, det är så cool. Det gick ju bra med din G-string. Ja, men den är inte behaglig att ha på. Ja, hunden följt med. Ni kan väl köra en Arthur redo. De sista 9 kilometrarna går genom en canyon mot målet. Men tiden är knapp. De har 5 timmar på sig innan cut-off-tiden i mål. Och alla sträckor hittills har tagit längre tid än planerat. Kartan är packad. Kommer de hinna? Ja. Det blir spännande att se när de tar sig i mål idag. Det kändes som att de var väldigt trötta nu. Jag försökte att springa efter dem. Det var så sjukt fint här. Så hade man kunnat ta den här tagningen flera gånger så hade jag velat köra några bilder. Men det är välja mellan att filma och fota och vilken kamera. Fan, hade vi haft en drönare här. Det hade ju varit en så jäkla sjukt fin bild och tagning att bara liksom flyga igenom. Och här får man verkligen akta sig för var man går. För man kan lätt kliva in i en liten bajsplopp. Och då menar jag inte getskit, utan det här används för lite dass. Och så fort jag kom tillbaka gav Björn och jag oss av mot målet. Äntligen hade tävlingen nått sin sista del. Väl framme så visade det sig vara svårare än väntat att hitta rätt. Vi visste bara att målet låg vid ett vattenfall. Och dit gick det absolut inte att ta bilen, märkte vi. Vi stannade vid basecamp där vi skulle övernatta och fick lite information. Bland annat att vi kunde följa laget den allra sista sträckan. Det ytterligare en rebellering väntade. Efter en snabb frukost, den första för dagen då, gav vi oss ut för att möta dem för den allra sista delen av tävlingen. Varsågod. Du springer också. Vi kanske kalla den här filmen för Det är inte så långt kvar. Då kommer mina barn att jubla. Det är så de har levt hela sitt liv.
Vad ska vi? Okej, vi tog någon fel väg. Men vi kom ju till rätt väg. Här är det ju. Det måste det ju vara. Checkpointen har vi där. Att det var coolt när vattnet går in där nere i... Inte jättefult. Inte jättefult. Hej! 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 Fan, riktigt nära. Nu är det riktigt jävla nära. Det var en häftig upplevelse. Ja, flytta omkring i en dal av den här berg. Det är lite grabbar som åker. Ta in det sista. Spiderman. De var ute i 5 dagar. De sov totalt 9 timmar. Och klarade målet med 20 minuters marginal. Och ändå, nu är de i mål. Samma kväll så är det fest. Vi delar mat, skratt och historia som redan blivit minnen. Vi kom hela vägen. Och den här festen var verkligen i marockansk stil. Här är skratten, tröttheten och känslan av att ha delat något som inte går att förklara. Även om jag försökte med den här serien. Det måste bara upplevas. Vår resa börjar närma sig sitt slut. Kropparna får vila, sömnen kommer ikapp och dagarna fylls av sol, poolhäng och Marrakechs gator. Laget går igenom banan, genom varje beslut, varje misstag, varje lärdom. På en dammig marknad hittar Björn ett par nya läsglasögon. Det är plus 100. Ja, men alltså, det är en jävla skillnad. För 50 kronor istället för 4 000. Tack gärna. Får jag ge dig en kram så? I'm a new person. Men vet du vad? Här nu kommer själva the most biggest benefit. Ja, No. tycker vi. Fan vad bra. I love you my dear. Det är sådana små ögonblick som blir stora minnen. Vad har vi bälten? Det här får vi inte berätta för någon. Äventyr handlar kanske inte om att ta sig längst eller snabbast. Utan om att våga kliva ut i det okända, ur komfortzonen. Om att bli trött, att tvivla och fortsätta ändå. Ett kliv ur rutinen. Att sakna någon. Att få perspektiv. Och när allt är över är det ju inte tröttheten vi minns, utan känslan av att ha levt
fullt ut. Och redan nu längtar vi efter nästa äventyr. Nästa startlinje. Kanske är det dig vi följer nästa gång.